Jeremejeff! Och släpper ut i toppland. Med lyftningen kommer nicken. Vad tar den bollen vägen? Jeremejeff i mål! 94 minuten! Och så har det. Oj, här blir ju kabel åt andra hållet och då kan Jeremejeff göra mål! Titta, där är han! Så där får man inte uppträda i eget område om allsvenskans skyttekung. Ut i toppland in igen då. Och så är det läge för Jeremejeff! Vem annars? Alexander! Och så läget för Jeremejeff i mitten och den studsar i mål! Och är det inte Alexander Jeremejeff som är sist på den igen här? Och det är läget.